David Bovik-Lander smyger in mot första stolpen för Blåvitt. Han når inte den där, men det är Jussa Kor och det är kvitterat. I den 58:e matchminuten så kvitterar Sakor för Göteborg. Hörnan är perfekt slagen från Karasvili. Och från nära håll kan Vajeba Sakor trycka in 1-1. Ja, Blåvitts hörnor i den första halvleken var farlig. Ja, fan. Sebastian Olsson öppnar för Patrik Karlsson Lagemyr. Patrik Karlsson Lagemyr i sin första match från start. Har ni sett? Han får göra mål på matchens första målchans. Göteborg har 1-0. Riktigt bra tillslag, normalt sett. Karasvili har detsamma. Kommer han till skott? Det är Sebastian Olsson offside. Nej, men han blåser mål! Han blåser mål! Är det så att Glenn Nyberg tar beslutet att det där inte är offside? Kommer bollen? Är den spelad från en Sirius-spelare till Sebastian Olsson? Är det därför? Har spelat väldigt bra. Jag har pratat tidigare om kommunikationsbrist i Östersund. Och här kommer ett exempel som ju är skrämmande för Östersunds del. Karasvili tar hand också om den här frisparken. Och lägger den på Sakor! 2-1 Göteborg! Andra målet. Korridoren kommer Sebastian. Så det är hög press här från IFK Göteborg och de vinner bollen till sig. Karasvili. Och så är det ett riktigt, riktigt härligt skott och det är 1-0 för IFK Göteborg. Ja, fint spelat av Erling Mark och där sitter 2-0 för IFK Göteborg. Viktor Wernersson är det som ökar på i den 73:e minuten. Fan kommer dit också. Det är farligt framför mål och där är det också 3-0. Stöts in från nära håll av Marcus Degerlund. Det var ju lite kalabalikartat. Olsson kan lägga vidare mot Salomonsson. Kan det bli mer för IFK Göteborg och det är 4-0 genom Sebastian Olsson. Här i den 86:e minuten och det blir i slutändan här ganska stora siffror. Olsson och han räddar! Och returen i mål! Sargon Abraham! Naturligtvis efter en jätteräddning av Isak Pettersson på straffen nere tippar den. Abraham, som du säger, påpassligt på returen. Återigen blåvitt mål från fast situation.